Min familj, mina vänner här. Jag är glad att få se det här skådespelet. Det har varit otroliga scener. Jag tror att jag talar för alla. Jag kommer säga att jag ser att det kommer stanna kvar för oss i resten av världen. Jag har fått så mycket kärlek, inte bara idag, utan den sista tiden, över flera år igen. Och när jag skulle förbereda mig, vad jag ska säga här, så slog det mig att jag fick en video skickad till mig som helst. Videon visar en annan spelare som avslutar karriären framför sin hemmaplan på Olympiastadion. Lyssna på att prata om en sak jag vill relatera till. Det är att när fotbollskarriären är klar, då är det dags att bli vuxen. Då är det dags att växa upp. För jag har levt en pojkdröm i hela mitt liv. Men jag vill inte växa upp. Jag vill inte bli vuxen. Jag vill fortsätta med att jag inte kan. Ni hjälper mig till en bättre version av mig själv. Och det kommer jag helt vara tacksam för. Så tack för att jag kom hem med min dröm tillsammans med alla. Tack för att jag har varit med. Verkligen mot den extra delen, så att säga. Tack så mycket. Låt oss tillsammans köra. Golden Boy.
Bremen.